Man talar med ukrainarna här så är det ju väldigt få som tror att ryssarna kommer kunna erövra det här landet. På det sättet skulle jag säga att de är segervissa, men den stora ängslan är ju för var och en, åtminstone de vi har pratat med, hur mycket kommer det bombas innan ryssarna inser att de aldrig kommer kunna ta det här landet, varje kvadratmeter om man säger så. Ja, berätta lite mer om den här stridsmoralen som verkar finnas och fortfarande vara väldigt stark i befolkningen. Ja, det är åtminstone så, de har inte så mycket att välja på. De är ju trängda mot väggen. De vill inte ge upp sitt land. De vill inte bo i ett blivande Nordkorea styrt av Putin. Så de kommer försvara sig. De har fått in materiel. Det har vi sett att det kommer ju fortfarande in materiel här, även om det bombas hårt nu från ryssarna. Men ja, de vi har träffat kommer inte ge upp, men det finns ju en stark ängslan för hur mycket lidande det här kommer skapa innan det kommer fram till någon form av lösning. Och en person jag pratade med här på morgonen till exempel sa att det är aldrig att de kommer kunna köra in med tanks, ryssarna alltså, överallt. Men ja, under tiden så kommer vi se fler scener som igår kväll. När de bombade här och det spred en viss panik bland de som råkade vara utomhus och så. Och vi har även sett under vår tidigare reportage det övriga lidandet som det skapar bland befolkningen, som folk dör här och skadas. Så det är svårt att se något reellt slut på det här. Jag menar, nu verkar det ju som ryssarna skrapar ihop det sista de har av styrkor. Väldigt långt ifrån också, men så de verkar inte vilja lägga ner vapnen heller direkt.